Ja, här står jag med Kristoffer Bergman och jag skulle börja med att säga välkommen till ProSuperbike. Kul att ha dig med. Tackar. Tackar, det ska bli kul. Hörru du, du har inte varit med tidigare. Varför? Jag hoppas att du har en bra anledning. Ja, jag åkte ju på lite frakturer och grejer på 24 timmars i Le Mans. Så då missade jag lite grann och sen var det spa i Endurance när vi var i Linköping. Så, men till slut är jag här i alla fall. Det är vi jätteglada för. Hörru du, bakom oss har vi våran leading car som vi kör med och jag har ju fått förmånen nu att ta med dig på en liten tur runt och där du ska försöka lära oss lite av dina tankar och dina spår hur du attackerar banan. Kommer du att avslöja allt? Ja, i princip allting som så jag kör har vi ju pratat om nu. Jag är inte så rädd för att dela med mig av information. Informationen delas och sen ska det göras också. Så är det ju. Men som sagt, kan man hjälpa någon annan också. Jag är ändå kanske inte slutet på karriären, men så mycket är inte kvar. Det är kul om någon kan lära sig någonting och bli lite snabbare. Kul. Nej, men det här ska bli ett spännande reportage att göra tillsammans med dig. Så jag tycker vi kastar oss i bilen så kör vi. Ja. Hej Kristoffer. Tjena. Välkommen till Pro Superbike. Ja. Det är kul att ha dig med. Jag vet inte om man ska säga äntligen eller till slut. Till slut äntligen. Du har fått möjlighet att ta med dig på ett varv runt Gelleråsens racetrack. Och tänkte att du skulle få dela med dig lite av dina tankar, idéer och din skicklighet. Ja. Ja. Så vi ger oss iväg ut här. Absolut. Så ser vi hur det blir. Vad har du? Så du kör ju låga fyror. Har du varit nere på någon trea? Ja, inofficiellt har jag åt 3-7 faktiskt. Jäklar. Vi får se om vi får förhållanden så att vi kan göra det officiellt också. Ja, precis. Ja, men det hoppas vi. Det är ju tanken förstås. Ja. Okej, vi ger oss ut på start och mål. Här är lite nyasfalterat. Vi vänder oss om och kollar så att vi inte har några motorcyklar som kommer. Vi har ju naturligtvis kollat upp det här, men här kommer vi in i tröskurvan, kurva 1. Hur tänker du här? Bromsar här någonstans. 175? Redan, ja, 175-180 meter kanske. Ja. Från femmans växel. Ner till ettan. Och så, ner till ettan? Ja. Jag åker ettan, alla andra verkar vilja åka tvåan. Ja, de är lite rädda för neutralen emellan där. Ja. Sent Apex här eller? Ja, väldigt sent. Ja. Jag åker nog lite tajtare än de flesta andra. Och så du är inte ens ut på, du touchar inte curbs? Nej. Och så öppnar cykeln så fort som möjligt och man i princip och får jävla med tryck om du är ettan. Ja. Och så ettan. Kurva 2, går vi in i? Fortfarande ettan, växlar aldrig emellan. Du kör ettan hela vägen? Ja. Så blir det en dubbel Apex, det är ju som, det är två svängar, men det blir... Driftar du ut ända till curbsen? Nej, jag skulle säga 1,5-2 meter ifrån. Alltså. Ja. Och så tillbaka här. Jag vet många gillar att ta lite höjd i den här svängen. Ja, exakt. Jag kör nästan på dem när vi kommer fram till... Jag går bara rätt på. Du går rätt in i? Ja. Och jag är fortfarande ettan hela vägen runt här. Man tjänar så lite tid mitt i svängen här med att ta höjd, så det är lika bra att gå rätt på. Tappar här. Ingenting. Här går jag någonstans i mitten ut på banan. Ja. Och så här någonstans eller short drift. Vissa gillar ju att drifta ut till vänster. Ja, jag ligger kvar någonstans hyfsat i mitten. Och så tvåan, trean, short shift. Ja. Och så håller jag trean inte riktigt fullt bort här, men nästan. Bromspunkt här. Precis i gropen som är när det börjar gå upp. Ja. Pang. Så får man vara här med trean alltså. Ja, och så ner till ettan igen. Men där får man vara med i bromspunkten på att precis när man tar i bromsen så får man vinkla upp lite grann. Annars är det lätt att tappa framhjulet i gropen. Ja, liksom. Precis. Så här, här går du på ettan. Ja. Och går ganska tajt och så driver du ut någonstans till mitten. Också en sån här sväng som blir dubbel Apex, en in och så precis. En ut precis vid den här lilla gropen. Det är blött här fortfarande. Ja.
Och så vika över så fort det bara går i med tvåan och så det bara i fullt. Men var du på trean? Nej, jag var på tvåan. Ja. Nu var den lite väl mycket på valvstoppen för oss, så vi har pratat lite om att byta drevning, men vi blir lite fel med svinglängd och sånt här. Så det får gå på valvstoppen nästan. Jag kör ju lite hoj och här tycker jag att det är otroligt avgörande. Ja, tjäna det mycket tid. Är faktiskt en ganska viktig sväng där. Ja. Och nästan alla åker olika spår. Ja. Men det är lite gropar in i svängen, ja. Så har vi den här lagningen liksom. Mm. Då försöker jag vänta till alla groparna har kommit förbi dem. Mm. Så precis innanför så jag hamnar emellan sista gropen och så skarven på lagningen eller den andra asfalten liksom. Nu är du oerhört detaljerad och det är ju kul att höra. Men vad du säger är att du det, kör det, ett sent AP på. Ja, det blir det. Ja. Jag skulle inte säga att jag tar jättemycket höjd, men mer än de flesta. Ja. Så skär av och så igen upp så fort som möjligt så man får med sig farten. Nej, det är på ettan, nu är det på ettan igen. Och så tvåan, och så är tvåan igenom här. Här är ju en riktigt snabb kurva. Ja, här är många som driver ut lite för långt. Ja. För det är, visst, du känner kanske en tiondel här, men så tappar de ju 3-4 tiondelar. Precis. När vi kommer fram. Så du försöker ligga kvar på vänster här? Ja, och så att den här blir så rak som möjligt. Här tjuvkikar jag på dig idag. Ja. Här tryckte du på riktigt rejält. Ja, det är bra mycket gas så att man driver ut riktigt när jag tar den höjden innan svängen. Liksom. Yeah. Så får jag gå på broms igen här framme. Precis. Så precis utanför en liten grop här. Så nästan ligger kvar vid de här, och precis innanför de svarta bilspåren. Som ja, just det. Så ligger det är nästan en skarv i asfalten. Ja, precis. Man ligger kvar hela vägen där och så touchar man ett sent apex vid den lilla vattenpölen som är. Och så i princip igen upp så fort som möjligt och så man kan gå upp och fullt så tidigt som möjligt. Jag såg att idag också att du hade en ganska jämn, eller en stabil cykel ut jämfört med många andra. Ja. Och det är säkert för att du håller ut så pass mycket så att du får en tidigt raksträcka. Ju tidigare du kan få upp cykeln, ju mindre, eller ju mer grepp har du, ju stabilare blir cykeln liksom. Precis. Vad har du för fart upp över det? Lite osäker, men jag tror någonstans 275-280 kanske, så att man kommer upp. Här måste jag bara fråga dig, när du går in här, liksom ligger du höger eller vänster om sträcket? Vänster om sträcket, men ganska nära sträcket ändå. Ja. Och så siktar jag lite grann snett ut mot 50-skylten här. Ja. Så att jag ändå har cykeln rak, men jag driver utåt mot vita linjen liksom. Just det. Ska jag försöka göra sådär? Det nära här. Ja, det är nästan så att man touchar den här lagningen i kanten där. Men inte ut i curbsen? Nej. Jag är nästan fram efter curbsen, då är jag ute i princip i vita linjen. Så här, inte för långt ut? Nej. Så går in här, och sen här i stort sett kastar du över hojen rakt upp, så. Ja, och så rätt bara in. Rätt på nästa sväng. Typ så? Ja. Och inte drifta förut för mycket här? Nej, stanna kvar här inne så att man träffar någonstans igen på den här lilla skarven. Och så har du en liten skarv i mitten på banan som man i princip... Och inte för mycket ut eller lagom mycket Nej, ut? Nej, jag skulle... Ja, nu, något sånt här? Nästan lite för långt ut redan. Nästan lite för långt ut? Ja. Du måste ha ett jävla nedlägg här då. Ja, men det är ingen fara. Det är i princip så att man kan hålla fullt igenom. Fullt trea nu? Ja. Så bromspunkt mitt i... hålet där. Ja, precis. Och här gäller det att släppa upp ner på ettan. Ja. Så ganska tight sa du. Mm. Ja. Driva ut lite. Drifter så... lite, träffa vattenpölen där. Ja, precis. Komma tillbaka. Short shifta på två. Ja. Trycker fullt ner. Ja. Precis. Och trean, han du med trean? Nej, vi är inte med trean. Nej, vi har pratat lite om det. Ja, just det sa du, precis. Och här nu då, här gäller det att försöka ändå att hålla ut. Ja, du stannar så har man en håla lite fram till vänster här. Ja, där. Precis utanför den. Och så att du hamnar innanför skarven. Innanför skarven. Och så blir apexet. Och så ner in här då. Här någonstans skulle jag säga här. Apexet. Och så upp och så ut. Det blir lite så där för banan här. Det är inte jättetydligt, men när man kör så det känns det nästan som att asfaltkanten svänger lite så här. Man är väldigt nära ut på gräset i mellan. Och så här har vi den här
snabbvänstern, inte drifta ut för mycket. Nej. Precis. Som du vill ha med dig, du vill skapa lilla raksträckan. Precis innanför den här lilla hålan går jag. Och så i princip på vita linjen. Och så här fullt. Ja, bra med gas. Och så bromsar jag ganska hårt här, eller? Ja, man har ganska mycket nedlägg så... Det går inte för. 3-4 bar kanske man kan bromsa med. Just det. Så här ska vi träffa vattenpölen på innen. Exakt. Och så här bara fullt. Så är det fullt, ja. Det är så 2,75 här nu och så. Ja. Vi får se om vi kommer upp här. Jag känner att jag gubbkör lite. Du. Tack så mycket. Tackar. Det här var jätteroligt. Det ska bli spännande att praktisera i verkligheten, även för mig. Ja. Det är lite små grejer som nästan alla andra gör lite olika. Som en just att du har kört så jävla låga växlar. Ja. Ettan. Jag vet aldrig när jag är på ettan.